Amelia, ska vi gå in och prata lite på kontoret? Sparkar du mig? På min födelsedag? Man tar studenten som med alla de här tankarna på hur livet ska bli. Sen så vaknar man upp en dag. Så är man 40. Jag önskar jag var 18 igen. Ett fyrfald leve för Amelia som fyller 18 år idag. Och leve hipp hipp hurra, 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 hurra. Tack, men hur har ni gjort allt det här? Ni hade väl om det här rummet till ett hemmakontor förra året? Hej, grattis! Märker inte du någonting annorlunda med mig? Vadå, tycker du inte att jag ser äldre ut? Jag kan inte fatta att jag får en chans att återuppleva allt igen. För det bästa tiden i mitt liv. Det kommer ju bli årets kväll. Det måste vara superpirrigt. Det här kommer bli den bästa födelsedagen i mitt liv. Fyrfaldigt leve för Amelia. Amelia, vad gör ni? Vad menar du nu? Nej, men vi gjorde det här igår. Är hon sjuk? När hon har levat och när hon har levat. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon... Sluta, sjung! Kommer han därifrån? Hej Fiona. Hej. Varför pratar du med henne? Jag vet inte, för att vi brukar vara bästa vänner. Tycker ni att jag är självupptagen? Men inte självupptagen, kanske mer självfokuserad. Förstår inte hur jag ska ta mig vidare. Jag viskar och leva i det hör. Grattis. Den här gången har jag bestämt mig för att verkligen ta tillvara på varje sekund. Jag kanske vill ha alla de där sakerna som jag inte trodde att jag ville ha. Den här gången ska det bli rätt.